Jocke! Nästan, barnen drar.
Nu. Thank you.
Okay. Resultatet då? Till dig. Thank you.
Resultat i match 2 i finalen blev 6-1 till Jacob.
Resultat, tredje matchen. Pontus, resultatet? 2-1 till Pontus. 2-1 till matchen till Jacob. Yeah.
Resultatet, Daniel, efter den här matchen var? Resultatet? 3-2 till mig. 3-2 till Pontus. Jag målade innan fotografen är bröd. Thank you.
dags för sadden då. Tre dags för finalens första saddematch. Okej, jag hade fel. Det var 4-3 vinst till Jakob. Så det innebär att han leder med 3-2 i matcher. Nu har vi bytt sida igen. Bandet går! Thank you.
Jacob Lindahl som alltså vinner här. Liten skräll var det. Ja, tack så mycket. Välkommen åt den här skål. Vi vet ju att Pontus är väldigt duktig, men en liten överraskning tycker jag ändå att det är att han nu kommer. Tvåa, grattis Pontus. Välkommen du också tillbaks till Arnemark nästa år. Hoppas vi på 60-70 stycken sådär. Jag sa ju som vanligt två treor då. Den ena är mycket trevlig kille från Enköping. Han ska dra hit halva Enköping nästa år, han sagt. Får jag hoppas han står för det då. Stefan Edvall. Vi kan få hålla kvar den här tävlingen för varje